Adam Ståhl, 3 dagar sedan nu vi mötte Sundsvall på bortaplan. Tung förlust. Hur har dina tankar gått sedan matchen? Hur har tankarna gått? Det har varit mycket tankar. Men det har varit självklart en besvikelse. Vi åkte dit och ville verkligen ha 3 poäng mot ett lag som ligger i botten av serien. Och det är 3 poäng vi ska ha där egentligen. Men allting kan hända i fotboll och vi gjorde inte vår bästa prestation. Men som tur är så har vi matchen på lördag, så det gäller bara att släppa Sundsvall-matchen och ta de 3 poängen istället mot Kalmar. Ja, som du säger, match snart igen. Vad behöver ni göra för att ta 3 poäng i den matchen? Det är inte så mycket man kan göra. Vi har två träningar nu, så det gäller att göra de här träningarna bra. Men sen handlar det i så fall om inställningen, alltså att vinna varje duell, löpa hårt och vara noggrann med bollen. Så det är bara sätta fokus på matchen, släppa Sundsvall och tänka Kalmar. Det är det vi kan göra just nu. Är det något speciellt du känner i spel som ni behöver ändra på nu när det har varit ändå 3 matcher här och man inte har tagit någon vinst? Blir det att man kanske övertänker inför sådana matcher, måste ändra för mycket, eller är det lite mer back to basic? Hur går de tankarna? Nej, det är inte mitt jobb att säga hur vi ska spela heller. Så jag vet inte. För mig handlar det mer om att alltså vi tror på det vi gör. Sen att man förlorar matcher och sånt, det händer. Men att vi fortsätter tro på det vi gör och jobba hårt för varandra som ett lag är det absolut viktigaste. Ta det därifrån och sen alltså kräm ut det sista man har innan semestern. Och Kalmar, bara kollar på dem. Hur ska ni göra för att vinna den matchen? Alltså jag har ju rätt bra koll på tränaren. Jag hade ju han i Sirius i 2 år, så jag vet att han vill verkligen spela bollen på marken och bygga upp anfallen och allt vad det innebär, lite tiki-taka sådär. Men vi mötte dem här innan säsongen drog igång och jag tycker vi gjorde en bra match då. Så om vi kan köra samma stil av fotboll på lördag så tror jag vi kan ha goda chanser att ta 3 poäng. Är det någonting du vill säga till supportrarna? Någon uppmaning om att komma och stötta oss på vallen? Ja, det är den sista matchen för vårsäsongen. Så kom hit och låt oss få 3 poäng tillsammans. Så ska vi se till att göra det tillsammans. Stort tack, Adam. Lycka till. Tack så jättemycket. Tack.